Vi kommer att få se lite olika sinnesstämningar om hur vi kan måla med ljus. I vanliga fall inne på scenen så kan vi alltid stärka alla budskap och känslor med ljus på scenen. Och nu får vi en fantastisk chans att visa vad vi kan göra med ljus på vår vackra fasad. Vi vill visa humor, vi vill visa färg och glädje. Och när vi tänkte på Nobel då tänkte vi givetvis på dynamiten och sen så tänkte vi liksom på ett färgfyrverkeri. Och för oss skulle det vara ganska enkelt att slå an tonen, att göra något arkitektoniskt eller något subtilt och måla med huset. Men vi vill göra ett färgkalas helt enkelt. Så vi vill gå utanför boxen och måla upp de här cigarrlådorna med färg.